Ja, det dröjde nästan halva matchen innan nollan spräcktes. Och det var du, Erik. Ja, skönt att få göra ett mål. Det var ett tag sedan sist. Men det var mycket lättnad över det målet. Ja, absolut. Det tog ett tag innan vi gjorde det. Men nej, alla matcher här inne är svåra. Det såg lite stressat ut, lite forcerat. Ja, vi har ju ett par lägen efter ett par minuter där. Och sen så har vi en period där 5-6 minuter innan målet som inte är speciellt bra. Det är hafsigt stressat. Ja, lite ängsligt också kanske. Det är skönt att få in ett ledningsmål. Och du spelade på med 2-0. Ja, men det var skönt att få göra mål. Så är det alltid. Det är viktigt. Var det någonting som överraskade er hos motståndet, Vallåkra? Jag tycker de var bra faktiskt. Smart organiserade. Man ser att de har lirat lite inomhusfotboll och faller inte sönder trots att vi tar ledning. Utan de är lugna och behärskade. Tycker de gör det bra. Du är hemma och gästspelar lite, Lukas. Snart iväg till Danmark igen. Ja, så är det. Så är det. Du är redo att spela saluten? Nej, det är skitkul. Det är andra gången, så se till att vinna detta året också. Här kommer du, Erik, säga till dina spelare inför nästa match som står mellan Kroatia och Ödåker. Vi vet inte riktigt vilka det blir. Nej, det är väl ingenting. Det är bara att köra på. Jag tycker vi blir bättre och bättre. Vi möter bättre lag idag än vi mötte igår kanske. Och det kommer lossna efter allt eftersom jag ändå passar i spelet. Stundtals är betydligt bättre än igår. Så vi lyfter den nivå till nästa match. Ja. Ni har varit lite oroliga för publiktrycket här inne. Vad säger ni så här långt? Nej, det har varit hur bra som helst tycker jag. Det är mycket publik och det är bra stämning när vi spelar. Så. Det är kul som helst. Så du, Erik? Nej, jag tycker de har varit på vår sida faktiskt. Van vid att de buar ut oss fullständigt. Men de ser väl oss som kanske lite halvt underdogs här med det här unga manskapet. Och då kan det vara lite kul att se dem här som ska komma i framtiden.